Ej, mina vänner. Fredag och idag. Idag kommer fredagsmys. Men först vädret, det är lite grå idag. Jag har gjort min första älv. Vi var en runda promenera. Det är svårt för mig. Antagligen att säga till Steppi att han får snart också ett annat, tror jag, mycket bättre liv. Jag rekommenderar fortfarande att göra en morgonpromenad, att suga in något naturligt på morgonen, så där, och utsätta sig lite grann den där speciella monotonin som härskar, tycker jag, i min värld i alla fall. Fredag. Dokumentationens skull. Jag har en känsla idag. Jag är full med grejer. Jag hinner antagligen bara hälften. Dokumentationens skull. Fredag. I Sverige var det lite utomordentligt att på SVT, alltså en gång till för alla som inte känner till, jag tar varje morgon sedan ganska lång tid tillbaka upp två toppnyheter från SVT och från ARD. Alltså, och alla båda länkar finns på min Facebook-sida som länk. Bara så att ni vet. Alltså, det är sen jag började med detta. Jag sa det bara aldrig. Eller en gång bara. Eller så. Och hier på YouTube att förlänga någonting. Naja, jag vill inte gå en varje dag en ny datakurs. Om man så vill. Alltså. Första nyhet på svensk TV. Tegnell. Det är lite prat om Tegnell nu. All prat förhindrar inte den juridiska konsekvensen som Anders Tegnell har utsatt sig själva. Jag antar att han inom kort inte mer befinner sig på svensk mark. Men det kommer inte att hjälpa. Det hjälper inte ens Antarktis, om ni vet vad jag pratar om. Yes, alltså Tegnell. Tegnell, eller hur säger man det bäst? Egentligen, man säger det så som det stod där ungefär. SVT gjorde en nyhet av att Folkhälsomyndigheterna gick ut för tidigt med ett nytt toppjobb för WHO. Vad har de egentligen att göra med WHO, kan man ju fråga sig där först. För att Svenska Dagbladet, jag vet inte, sa någon gång under veckan att jobbet finns inte. Jag tror naturligtvis att det inte heller är motivet. Motivet är helt enkelt det uppenbara intresset som skulle uppstå för Anders Tegnell på så en utsatt position som han var planerad för. Jag tror att man skulle gräva allt för mycket där. Trots att det är så och så ganska lätt att gräva hos Anders Tegnell, som ni har i Sverige alla har hört och gjort vad han sa. Nej, alltså han är i alla fall nu taget ur själva perspektivet igen. Det luktade allt för mycket till också medikamentförsäljning, tror jag.
derfor, at han har gjort i princip hele sitt liv. Om ni kommer ihåg 2009 var han socialstyrelseschef. Nej, det var svininfluensa. Och hans underskrift finns där på dokument som har att göra med Sverige köpte in för alla människor 2 doser mot svininfluensa. Utomordentligt, på hela jorden var det där. Och det var Anders Tegnell, socialstyrelseschef, och skrev under kontraktet med GlaxoSmithKline i den där tiden var det där. Men nu har man han tagit ut ur skottlinjen igen. Och ja, det blir intressant. Det är många, många människor som tittar på honom och vet precis vad han gör. I Tyskland finns förresten också så en typ. Men han är mer så en gigolo-typ. Alltså chefen för Robert Koch-institutet. Den där med Tuberkel. Hallå, hier är jag. Ja, alltså Tegnell får inte jobbet på WHO. Ja. Tyska nyheter. Det finns på något sätt så ett litet systerparti i något avseende som sitter i tyska Bundestag som heter SD, som heter AfD, ursäkta. Alternative för Deutschland. De har ungefär samma funktion kan man säga som SD i Bundestag. Och alltså, som SD om de skulle sitta i Bundestag. Alltså de har samma funktion. Ja, och de uppträder nu lite grann märkligt. De går nämligen ut och ställer sig på protesterna i Tyskland som vill sluta krigsdriveriet från framförallt Sverige. Som sagt, Sverige neutralaste land och alltid och ingenting och så vidare. Är det mest krigsdrivande land. Så jag läste igår bara så, Ukraine, först Ukraine och sen Sverige. Vi är på SVT förresten, ja. Inte i de andra som ni tror har en annan agendagivare än SVT. Och Schibsted och så vidare. För mig är det Husse som sitter bakom allt. Men man måste ju lite grann dela upp det där själva systemet. Alltså SD protesterar nu ganska så offentligt mot krigsdriveri mot Ryssland. Mm. I länken, förlinket. Ja. Igår, videon var lite hetsig och ja, men det, jag är ju inte samma människa heller varje dag. Och nu gör jag, det blir, ja det är ganska så, det händer ganska mycket här. Här i världen och så vidare, jag vet inte så riktigt, jag måste, tror jag, göra någon slags, ja, rutinändring. Den kommer ju sådär så med 100 video 50. Jag smygte där igår på min första video. Intressant. Ja, det är någonting att man kan ta upp där också. Detta tycker jag är intressant. Det är ju nu nästan ett halvt år tillbaka och det har hänt så mycket. Jättebra. Vad jag har funderat nu kommer jag till, jag försöker, det är komplicerat, det måste flytta i sig, alltså jag har ju anspråket att ta varje gång lite grann från Husse in och i en självreflektion. Grej också så att det är någon slags mental, ja eller vad vet jag, alltså någon slags själslig utveckling för min sida att formulera detta. Och det har jag tänkt igår,
hört er mit den der Sanningen. So. Also er meint den der Wahrdagssanningen. Zum Beispiel, wenn man sagt, ja, hur mår du? Und den anderen sagt, oh, ich mår bara bra. Trotz att man kunde gå runt hörnet och kräkas, mår man bara bra. Man ljuger. Helt enkelt. Social accepterat ljuger man. Och inte bara på den där bara må bra-frågan ljuger man. Man ljuger i alla möjliga sammanhang. Jag skulle nästan gå så långt att man ljuger bara. Om man tänker på den där må bra-frågan. Ganska ofta i alla fall anser jag detta. Och sen frågar jag mig, varför gör man detta? Alltså tar vi den där må bra-frågan. Man har ingen lust och sprida ut sina problem eller så någonting annat. Och därför ljuger man. Okej, därför ljuger man. Wow. Tack så mycket, alla ni som gör detta. Ni ljuger för att ni inte har lust eller inte ork eller så att säga vad det egentligen är som trycker ner er. Och sen kan man ju fråga, varför gör man detta? Ja, för att man inte orkar. Varför orkar man inte? Oh. Jag tycker för att man är bekväm att göra en självreflektion och säga sanningen på frågan. Hur mår du? Och om det kanske tycker om du kanske tycker att det är lite löjligt. Och ja, så den här små ljugen och vita ljugen. Och det finns säkert en andra situation där man verkligen, vad vet jag, måste ljuga medvetet eller så, om man är i polisförhör eller Säpo förhör eller i en för detta Stasi förhör. Där måste man ju medvetet ljuga och konstruera sig en historia ihop i hjärnan. Men det gör man inte på frågan, hur mår du? Då ljuger man bara så. För att det är bara bra och ingen efterfråga. Jag brukar inte efterfråga. Det är någonting som jag tycker är anmärkningsvärt till och med. Att säga som man ser detta i princip, eller som i realiteten för en själva är att man väljer inte säga detta och medvetet ljuga. Och det finns många sådana vardagssituationer. Ja, jag tycker det finns mycket att göra. Jag har nämligen fastställt, det blir in i det närmaste omöjligt att prata med folk som det är. Det är ju helt konstigt. Det finns en absolut en ovilja att eller man har ställt sig framför en vägg och tycker att det är jättegemütligt framför väggen. Här stannar jag. Alla andra hoppar över väggen, men jag har beslutat att jag stannar på väggen. Det är min vägg som jag har uppbyggt mig i mitt liv i Sverige. Och den är så gemütlig.
Om du tycker så, skulle jag verkligen rekommendera att hitta en annan lösning för dig själv. Den lösningen, den kommer inte att acceptera, den kommer inte att existera ens. Det är bara vi som kan göra det där. Ja, nu är det Karl Norberg på lördag på Cirkus. Och nu tänker jag på en dag i en pizzeria på Kungsholmen för över 2 år sedan. Där började med första Kina-berättelsen om corona. Och där kallade mig en person som profet i ett, som måste vara negativ bemärkelse. Ja, nu sitter Karl Norberg på Cirkus. Jag önskar honom inte lycka till, eftersom han behöver inte någon lycka mer. Jag tycker, för mig är Karl Norberg, det är en person som jag känner med största förmågan av associativt tänkandet. Ja. Ungefär som jag. Det kanske kan också låta lite arrogant och vad vet jag. Men jag är ju i en annan situation. Jag är med den där doing-typen. Alltså jag är med den där, jag spelar mitt liv mer som teater. Jag tänker det på Romeo och Julia, kärleken och Shakespeare. Det var en teaterpjäs, men ändå är det alla så i våra hjärnor. Så skönt förankrat. Det är så skönt med kärleken. Ett teaterpjäs. Och sedan jag har upptäckt detta med Husse, och han bestämmer mitt liv, till och med också min relation och allting egentligen. Då har jag i princip utvecklat mig i en riktning att jag ser att jag spelar livet. Det är det enda som räknas. Hur spelar du ditt liv? Det kan bara spela du. Och för begränsningar. Jag tycker för begränsningar för sitt liv finns i princip bara en enda hinder. Mellan öronen. Och ibland tänker jag på hur det egentligen är. Människorna som är i högt ålder, så kort innan de dör till och med. Och de kort innan de dör hoppar de över den där tröskeln och har en insikt, en irrtum framför sig. Dör de sen lyckligare eller olyckligare? Varför? Men hur som helst, människorna hoppar över på våran sidan, kan släppa det andra, är modig, kan man säga. Nu gäller det också att bevisa att vara modig. Och jag tror det mest modigaste är, som Rosa Luxemburg tror jag sa någon gång, det mest revolutionäraste man kan göra i sitt liv är att säga som det är. Och det tror jag behöver i Sverige
en extra modighet, eftersom man tror att man är överens om allting på något sätt. Det är i alla fall, jag tycker att det modigaste är att man kan ju inte direkt säga sanningen så, utan man måste det anpassa till situationen. Inte modifiera sanningen, men jag tror man kan klä själva formuleringen i lite mer förståelig form för någon kanske som inte har kommit så långt. Det räcker för idag och sen syns vi imorgon igen. Jag har inte sagt någonting egentligen som jag ville. Men detta var som jag ville vara här. Min Joam Kurfürstendamm. Varje dag är lördag, eller hur? Det är fredag också lördag. Och idag är fredagsmys. Och på lördag är det extra lördag. Det är egentligen extra mega lördagsmys. Men då måste du åka till Djurgården. Eller naja, man måste gå en liten bit också till Cirkus. Helst. Jag skulle inte köra in. Det här är brunnet vid Nordiska museet. Jag måste vara försiktig. Okej. Okay. Yes. En trevlig fredag. Hej då, mina vänner.